Ny teknik kom ju in i industrin, inte minst artificiell intelligens och virtual reality och augmented reality och såna här saker. De kommer användas för, inte minst för produktutveckling. Man kan genom VR framställa så att säga, en produkt eller en tjänst, se hur den funkar. Det finns redan nu system bland annat från Microsoft där man kan designa nya produkter virtuellt. Artificiell intelligens skulle jag säga har förmågan att ställa samman otroliga mängder data. Man talar ju också om big data, hur viktigt det är. Artificiell intelligens kommer att hjälpa oss att förstå sammanhang som vi inte har förstått tidigare och därmed göra säkrare analyser.